Att leva. Nej, jag skojar. Men alltså, det känns som att alltså, jag vill dricka cola. Jag mår bra av det. Helt välkomna tillbaka. Det var så länge sedan jag vloggade och jag har saknat er. Så jag ska försöka göra mer vloggar. Jag lovar. Ludvig ska också göra vlogg. Tycker du det är kul med vlogg? Ja. Så, jag tänker så här, jag ska bara fylla med mig den här veckan. Jag vet inte vad som händer, men ni får helt enkelt bara följa med. Igår så fick jag ett sms på att nu är din leverans snart där. Jag bara, öppnade dörren när leveransen var där och bara, Josef. Jag hade glömt att jag för typ 3 veckor sedan beställde att jag skulle josa den här veckan. Alltså jag glömde helt av det. Det är ekologiska juicer. Och man ska dricka, det är liksom 6 olika juicer per dag. Lika juicer. Så den här innehåller, jag ska läsa. Grönkål, spenat, äpple, broccoli, selleri, romansallad, gurka, citron, persilja, ingefära. Bara. Jag tänker dricka de här då. Och grejen är att man ska dricka dem i 5 dagar. Så nu fick vi en leverans igår kväll. Och sen så kommer en ny leverans på torsdag. Och grejen är att det är 5 dagar. Jag kommer ju få josa alltså tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag. Och grejen är att jag vet inte om jag klarar lördag. På lördag vill jag typ äta så här onödigt. Men vi får se hur det går. Jag gjorde ju en sån här josgrej 5 dagar. När var det? Eller var det 2 veckor? Mamma. Ja, det var nog 2 veckor i sig. Då klarade jag det inte. Då fick jag då så här 20 åt. Jag typ några macka och sånt. Men det som är bra med juice är att man så får mycket energi. Man får så bra lyster i huden. Det är väldigt bra liksom för kroppen. Att man liksom... Man får ge sig det dagliga behovet av liksom kalorier. Så att... Men samtidigt så får man liksom jättemycket boost av näring. Vilket gör att jag minns att sist jag gjorde det så mådde jag så bra. Man får liksom mer energi. Man liksom... Alltså välbefinnandet ökar. Så det ska bli kul att se den här veckan hur det går. Mamma. Det var faktiskt väldigt god. Och grejen när vi har en josa, det är så jobbigt att josa. Eller alltså att göra josan och så ska man diska allting. Mamma. Jag ska hjälpa dig. Vad mer än de här dagarna? Jobb med Lenoites, inte klappas var. Så mycket produkter på ingång och Lenoites växer ju, alltså det har växt så snabbt. Alltså kan ni tänka att vi lanserade för 1 år sedan? Vi är redan inne på 9 återförsäljare, alltså det är helt sjukt. Det är typ såhär, alltså som man nyper sig i armen och inte det värsta, men alltså det bästa är att i början, typ de första 2 fick ju jag höra om det och bara hej, vill ni ta in oss? Sen har de bara kommit, alltså på räls, alltså förstår ni? Alltså apotek som är så här stora, kända apotek i Sverige hör av sig bara hej, era produkter, älskar dem, kan vi ta in dem på vårt sortiment på ett apotek? Alltså man bara... Men i alla fall, kul att vara igång, jag hoppas att det blir mer vloggar här. Vi har en ny kille som ska redigera grejerna, varför det inte blir vloggar är för att jag typ inte har tid. Och jag har liksom inte den tiden att sitta och redigera och jag är ganska så picky med... jag vet liksom att jag har haft några andra som redigerar innan, men det känns inte som mig. Alltså det känns såhär, det känns inte som att det har blivit det här, jag gillar att det är såhär feel good. Jag gillar att det speglar mig som person, att det ändå ska vara så här, men en härlig känsla att man ska lämna vloggen med så här härlig känsla i kroppen. Ni kan väl kommentera här nere sen om ni gillar vloggen eller inte. Nu startar vi igång den här. Nu startar jag.
Bra betyg på Jota. Thank you. Jag ska berätta update om hur det gick med juicerna igår. Alltså när vi gick till vårbasaren, var klockan 5:30. Då hade jag precis fått i mig 3 juicer. Och man ska dricka 6 per dag. Så när jag kom hem efter vårbasaren, så var jag tvungen att dricka 3 juicer på typ 3 timmar. Vilket var ganska intensivt. Men det gick bra. Men just det var det. Alltså jag drack den här rödbetsjuicen. Alltså jag mådde så jäkla illa. Alltså grejen är att jag tycker så här att rödbetsjuice smakar så här. För det första är det så här rött. Det så här påminner lite om blod. Och sen så är det, smakar det lite såhär jord, järn. Alltså jag kan inte förklara det. Och det är jättehälsosamt, jag vet att det är jättebra att dricka rödbetsjuice. Men jag drack den, och sen så jag tror att jag drack den lite för snabbt. Jag drack den typ på en halvtimme, och det man kanske egentligen borde ta den på typ en timme. Så körde jag bilen hem. Ja, jag får svimma typ i bilen. Alltså jag kände mig så här helt såhär bara, allting bara snurrade såhär. Jag bara, jag var så illa. Och sen samtidigt var jag så mätt också. Alltså, jag liksom inte var hungrig igår. Den här var i alla fall sjukt god. Jada, jada. Så den här ska jag då dricka nu. Nu ska jag falla snart till tandläkaren. Jag ska vara där 45 minuter. Okej, i stan. Och alltså, jag känner bara att det är så fint. Det känns verkligen som att det börjar bli sommar. However, jag ska gå till tandläkaren nu. För check-up. Okej. Det gick bra. Med tandläkaren. Inga hål. Det är ju det här vanliga. Så här, kör du tandtråd? Dricker du cola? Alltså jag kör tandtråd. Men jag ska ärligt säga att jag slarvar lite ibland. För att det känns som att det är svårt att komma liksom in mellan tänderna. För jag har så, alltså jag har så tajta tänder. Man bara, är det något problem? Men ja, jag har så här små tänder. Vilket gör att det är svårt att liksom ibland komma in med tråden emellan. Så det gör att man slarvar lite. Och sen cola. Absolut att jag slarvar med det. Alltså jag dricker så mycket cola. Och jag vet typ inte heller om jag vill sluta dricka cola. För att jag känner så här. Det är typ, det är det som får livet värt att leva. Nej, jag skojar. Men alltså det känns som att, alltså jag vill dricka cola för man mår bra av det. Jag kan verkligen förstå typ hur rökare känner. De vill röka för att de känner att det är som det tillför någonting i deras liv. Och så känner jag med cola. Jag vill typ inte sluta med cola. Inga hål. Det var tur. Jag är hemma, klockan är 9. Jag ska spela in någonting snabbt till vår Facebook, till Facebook ads. Och sen så ska jag in till kontoret. Jobba. Okej, vi är hemma, eller jag är hemma från jobbet. Jag är inne på min fjärde dryck. Nu ska jag dricka morot, fänkål, äpple, citron och gurkmeja. Jag och William tänkte köra lite frågor. Never have I ever, play. Ja okej, då börjar jag till dig då. Never have I ever. Jag har aldrig skämtat omkring i skolan. Fool around. Alltså du har aldrig såhär lekt pajat du. Har du det? Ja. Nästa fråga. Jag har aldrig snott biljetter utanför en arena. Jag har ju plankat mig in på någon Hellström-konsert. Vänta lite nu. Nej, det har jag inte alls. Jag hade biljetter, men då ville jag gå in på VIP:en. Jag såg alla kändisar gå in på VIP:en. Och då gick jag också och ställde mig i den kön. De bara, nej du får inte komma in här. Du har inte rätt biljett. Man bara, gubben vänta lite. Då gick jag. Och det var min svägerska. Då sa jag att henne, kom följ med mig. Så gick vi lite till köksingången. Där man såg att de höll på att lasta in varor. Och då sa jag till henne, så jag bara, nu går vi upp här så går vi in där. För där uppe är det. Hon bara, går du först? Om inte du kommer tillbaka inom en minut så går jag efter dig. Så jag gick in i köksingången, gick upp i trappan och rätt in i VIP:en. Och hon följde efter sen. Det var så kul. Det fanns hur mycket champagne som helst. Vad var jag typ? 22. Alltså det var så gött ändå. Alla kände sig som att vara på Håkan Hellström och Ullevi-konserten var där. Jag har aldrig gått i pyjamas i skolan. Alltså och pyjamas, vi kan säga pyjamas, då får det vara typ såhär mjukisbyxor. Nej, inte sen bara ettan tror jag. Skolan. Nej, Milan får inte ha mjukisbyxor i skolan. Det är så många gånger på för jag går mjukisbyxor till skolan. Hon bara, nej. Never have I ever thrown up in a bathtub. Om man har spytt i ett badkar någon gång. Eller en dusch. Nej, tror inte det. Nej. Jag tror faktiskt att jag har gjort det. Never have I ever smoked weed. Nej, det hoppas jag verkligen inte.
din tur. Du ska också svara. Ah, nej, jag har absolut inte smått weed. Och vad skönt det var när solen kom fram. New day, new ljus, dag 3. Och igår gick det väldigt bra. Det finns en liten jobbig grej. Vilket är att jag har lunchmöte idag. Man bara, hej hej. Alltså det går ju inte att komma dit, alltså gå till en restaurang, ha lunchmöte och dricka juice. Jag får se vad jag ska göra. Dagens outfit. Ska se om man kan backa lite. Färg från Hunky Dory. Linne från ASOS. Kjol från ASOS. Som man ser. Så liksom ASOS, kjol ASOS, Hunky Dory. Jag får helt enkelt se hur jag ska göra. Jag tycker att det här juice-detoxen går så bra. Så det känns synd att liksom avbryta den för en lunch. Eller så känns det ju också fattigt att gå dit och bara jag ska inte ha någonting, jag har min juice här. Får ta en paus. Nu ska jag gå till jobbet. Skål! Okej, jag precis ätit lunch. Jag åt lax med risotto, grönsaker. Alltså så sjukt mätt alltså. Alltså det, är som jag säger, så det känns som att jag äter en hel pizza. Alltså det är helt sjukt. Nu sitter jag här i bilen och bara ha. Men jag ville bara uppdatera er om den här juice detoxen. Jag drack en juice i morse, sen ska jag druckit en klockan 10, en klockan 12, en klockan 3. Jag skippar nog dem och så typ tar jag någon juice när jag kommer hem. För att alltså just nu vet jag, kommer jag absolut inte kunna få i mig någonting mer. Jag är så sjukt med. Och sen imorgon så kör jag vidare som vanligt. Och sen så kanske jag får typ köra lite extra på söndagen. Bara för att liksom kompensera för den här lunchen. Nu sitter jag utanför kontoret och jag ska in och jobba. See you soon. Okej, zoomar in, zoomar ut. Fredag idag, jag känner bara så här, fy fan. Det är fjärde dagen på juice-dagen. Jag känner bara så här, jag måste ju alltid ha typ något gott på fredagar. Alltså något gott att se fram emot. Speciellt man har varit nyttig på vardagen. Man har gärna varit nyttig liksom söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Och så kommer fredagen och så är man nyttig fram till lunch. Och då vill man ändå typ äta något gott på kvällen. Inte fram emot kvällen, jag ser inte fram emot imorgon, lördag. Just för att jag liksom inte ska få äta någonting. Men jag pratade precis med min kompis och hon bara, du kanske ska undan din glass ändå. Jag kände bara så här, ja. 100% att jag kommer ta Nocco Dime. Som har typ Dime-glass i. Alltså så sjukt god. Men idag har jag liksom varit hemma. Just nu ligger jag i sängen. Jobbar. Och jag har spelat in content idag. Det gör jag ibland vissa dagar. Att det liksom såhär ligger typ vissa tider. Medan den här och den här tiden får ingen störa mig. Då spelar jag in content och det är typ så här reklam för Facebook, jag gör samarbeten, jag gör olika grejer liksom. Sjukt trött av det, alltså på riktigt. Man tror typ så här, ja men jag menar inte att mitt jobb är jobbigt. Alltså verkligen inte på något sätt om man typ jämför med typ en läkare som räddar liv. Men man är fortfarande så här, man ska ändå vara så här glad, man ska liksom ha en energi som går igenom kameran. Och ja, det är det som är så skönt med vloggar, att man verkligen kan vara sig själv typ. Man behöver liksom inte ha den här... Men det behöver man ju om det bara ska vara typ ett klipp på liksom 20 sekunder. Då måste man ju verkligen gå igenom linsen direkt. Såhär. Åh gud, jag vet inte. Gäsp. Ja, vi får se. Jag ville bara göra en snabb update. Vad tror ni händer när Niklas kom hem? Jo, du har med sig bullar. Man bara... Åh jäklar, vilka goda bullar. Ja. Det heter cannoli. Heter det inte Claire? Det är väl pistache, det är vanilj och det är chokolatte. Här är blåbärspuffin. Jag ska dela dem så barnen får en halv. Gud vad gott det blir. Vad är det här? Jag känner till mig att jag var varm. Ja, du ser fan inte bulle gubben. Och lite saft. Jag tycker inte om saft. Kolla din tatuering. Ska du berätta om tatueringen? Du gjorde det så bra så jag tror inte att det... Jag vill inte ha. Ja, 4-10 år. Så jag visste inte vad jag skulle ge dig. Så hade jag... Jo, är det så hade jag ändå funderat på om jag skulle göra en tatuering. Så var vi på den här världens farligaste möte.
Så hade de en tatuerare där och så berättade jag för Mackan att jag ändå hade tänkt mig att jag nog inte skulle göra det för att du gillade inte tatueringar. Men vem är Mackan? Marcus Klettermann. Ja, men det vet inte vad som kommer. Ja, men han var med i alla fall. Ja, en. Och då sa jag, men så kan jag göra på vaden. Men då kom du och bara, nej jag vill inte finnas på vaden, du ska ha det här. Eller här sa Mackans fru Hanna. Ja. Men det vill jag inte. Men så slutade den med att bli här. Fint. Ja, det är fint. Ja. Kom nu, har ni brukat glas? Mamma, kan jag få tappen? Ska jag göra det? Jag har i alla fall bestämt att jag ska få äta glass i den. Mum. Jag ska visa vilken glass det är. Jag ska bara kolla så att jag har den hemma med. Så att jag inte bara... Jag ska ha glass och så finns ingen glass. En sån här. Världens godaste glass. Nu ska vi ha fredag kväll, vi syns imorgon, lördag, sista detoxdag. Sista detoxdagen imorgon. Lördag, klockan är 1:45. Alltså det är så skönt väder idag, men jag har varit inne, jag har sorterat, jag har alltså slängt otroligt mycket så här, gammal kosmetika typ, som man liksom har varit i flera år. Nu är klockan snart 2, barnen ska klippa sig, så vi ska åka till stan. Ja, vi ska åka till stan och... Klippa oss. Ja, och jag juicade typ till frukost, men jag tänker såhär, jag orkar typ inte juica idag. Alltså grejen med detox är ju att man ska liksom ta bort det här, processa. Alltså man tappar verkligen sötsuget. Det känns ändå skönt, jag ska ändå fortsätta och hålla i det här nu. Att man liksom äter den här, få i sig de här vitaminerna för att... Alltså jag har varit så pigg idag. Och det är nu 50 dagen idag. Nu ska vi åka till frisören. Är ni redo? Ja. Du blir jättefin ju. Ja, det gör jag. Men du blir fin ju. Hej! Pappa! Tack så mycket. Ja, det är isplatta. Niklas kom förbi med min favoritdryck som är islatte med vaniljsyrup, sockerfri med kokosmjölk. Ludvig, titta på mig då så får jag filma dig. Stå upp då. Ludvig? Ludvig, tycker du att du blir fin? Ja. Blir det fint? Ja. Jättefint det är. Måndag idag. Nej förlåt, det är tisdag idag. Gud, det var ju röd dag igår. Sveriges nationaldag. Hur som helst, jag tänkte flika in här och säga tack för att ni tittar på den här vloggen. Jag älskar er om ni har kollat så här långt. Jag ska påbörja en ny vlogg idag till nästa vlogg. Så jag säger hejdå nu och vi ses i nästa vlogg. Hejdå!